Jesus är stenen som föraktades av husbyggare, men blev till en hörnsten. Det där är ord som kan ge trygghet, tänker jag. Framförallt nu när vi leder i en tid som formas så mycket av oron och rädslan inför vad corona må göra med oss. Jag tror vi är många som funderar på vad ska hända med mig egentligen? Vad ska hända med våra medmänniskor? Vad ska hända med ekonomin? Ja, hela världen. Finns det någon att hålla sig i, luta sig emot och ta skydd under när allting annat verkar vackla? För några år sedan så fanns det en reklam som gick ut på att man delade ut vykort. På några vykort så var det en chokladbit där det stod ordet tröst på. Andra vykort var ett kreditkort där det stod ordet trygghet på. Och nog är vi mycket så där vi människor att vi äter när vi behöver tröst. Det är inte för inte vi har ett ord som är just tröst äta. Och nog är vi många som ibland köper någonting nytt när vi känner att vi behöver känna trygghet i en vacklande värld. Men vänder man på korten så står det lite trotsigt: letar du på rätt ställe? Avsändare, Svenska kyrkan. Och jag tänker att kyrkan, tron, Gud själv genom Jesus faktiskt är någon att hålla sig i, att luta sig emot och ta skydd under. I 2000 år har Jesus varit en hörnsten för många. En som kan ge både tröst och trygghet. Precis på samma sätt så har kyrkklockorna klämtat runt om i världen i 2000 år. Genom både pandemier och världskrig så klämtar de ändå nästan lite trotsigt. Och för mig så är det i alla fall tröst och trygghet. Att känna att Gud vill oss väl. Gud vill finna för oss. Eller för att säga det med orden från psalm 755. Jag finns här för dig. Fast vågorna går höga så kan du lita på mig. Vila i mig. Jag finns här för dig. Om du bara tar min hand så leder jag dig till en lugn och skyddad strand. Låt oss be. Gud, du vet allt det som vi tänker och känner och längtar efter. Hör våra hjärtans slag, hör våra böner och låt oss få upptäcka dina svar. Amen.